Robin, jag tänker gå in i matchen. Jag tänker framförallt på en skottäckning där det ser ut som du trodde att du var målvakt i handbollslandslaget. Berätta lite. Det är Jens Hansson som har lärt mig. Ibland med pucken hand på träning. Så det är han som fått ta åt det här. Och sen har den här situationen vid båset. Var du inblandad där? Ja, jag fick en smäll på snoken så jag började bli näsblod. Men det, han inte, förstod inte riktigt vad som hände. Men det är sånt som hände. Det var väl enda sättet för dem att försöka komma in i matchen. Men det gjorde de inte ändå. Så det var... Hur tycker du att domaren hanterar den situationen? Nej, det är mycket folk där så det... Han gör väl inte riktigt rätt, men de får ju också göra fel. Diplomatiskt. Så går vi över till Mats här. Vad tycker du om matchen? Nej, det var ju helt perfekt. Det kunde bli mycket bättre, så det var skönt. Du som kan prata så de förstår där ute, vad sa du åt dem? Nej, inte så mycket. Det, vi får spela och göra mål. Och det var inte så mycket snack om. Om du får utse matchens lirare i Leksands IF idag, du får inte säga det själv eller Tobbe Forsberg, vilket naturligtvis gör det svårt. Vem väljer du? Men det tror jag som publiken tog Martin Janot, så det var helt rätt. Ja. Låter bra. Samma fråga till dig Tobbe, och du får inte säga Mats Böcker. Nej, självklart Martin Janot. De här senaste matcherna han var en av våra bästa spelare, så det är inte så väntat. Jag tycker han har varit duktig länge, så det är skönt att det har släppts för honom. Det är viktigt för laget att han presterar som han. Jag har varit lite imponerad över de här unga killarna, Delaros och Filip Forsberg, som faktiskt jagar Malmö spelare och tacklar ut. De såg ut som det var riktigt drygt. Vad säger du om deras insats? Nej, de gör det bra. Jag tycker att checka hårt på deras backar. De vet inte riktigt vad de ska göra. Så det... Vi var riktigt taggade på den här matchen och det gav resultat. Så det var en grym match att spela också. Man skulle vilja att den fortsatte för evigt. Det var skönt drag på publiken och allting, så det var en riktigt kul match. Jag tror att det är några där nere som är rätt nöjda att den är slut i alla fall. Jag kommer ihåg en annan sekvens från din match när du krigar fram pucken, du och Lukas tillsammans nere i hörnet. Beskriv vad som hände. Det var ju samma där. Vi hjälps åt att sätta hård press på Malmös backar och sen så till slut så får vi öppna upp så de hänger inte med. Så det är väl det vi kanske har gjort lite fel vissa matcher och inte satt press på backarna. Så det är kul att det ger resultat, så det bara fortsätta med. Ja, det här uppehållet nu då, det kanske inte kommer superläget för oss. Vad säger du? Nej, jag tror det passar riktigt bra. Få vila lite och omgås och ja, det blir kanske plats. De kan dricka en öl eller någonting sånt. Och omgås, så det blir riktigt bra. Ja, det tycker jag låter bra. Grabbarna har tid att skriva lite av bagaget, sen ska man gå och titta. Tack.